Ja, här är alltså en ask domino. Och här är en ask Figaro. Ett ögonblick. Pengar tillbaka. Vem var det tur? Får jag en ask tenor med en fort, va? Jaha. Varför just tenor? Jo, därför att de är så bra. Tack så mycket. Stopp! Fröken, vänta, vänta, vänta! Ja, men vad är det nu då? Ni ska göra pengar tillbaka. Och ja, visst! Ja, ja, de är ju billiga också. Jojomensan! De är så bra och därför så billiga. De är så bra, därför så billiga. De är så bra, därför så billiga.